Orient of the Bloom Rodet i Rectangle är Orton. Jag ska skriva det. Så. Jag behöver inte titta sen. Så. Och Orient of Halvcirkeln är 54 kvadratcentimeter. Hur långt är rektangens omkrets? Så den som vi skulle räkna är omkrets är lika med, om jag säger den här B, den här höjden. Så två basar adderar med två höjder. Den som vi letar efter. Okej? Okay. Då så. Då måste vi veta vad det är bas, vad det är höjd. Okej? Okay. Då börjar vi med det halvcirkel. Därför det vet vi att halvcirkel är igen på en cirkel. Är radien upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Men på grund av det här är halv så skriver jag halv där. Då dividerar jag den med 2. Så. R upphöjt till 2 multiplicerar med pi dividerar med 2 eller igen 2 är lika med 54 som ni ser där, gula området då. Så för att bli av med alla konstanter så multiplicerar jag både led med 2 genom pi. Där. 2 genom pi. Så har jag pi i vänster led blir 1 och 2 i vänster led också är 1. Så har vi r upphöjt till 2 är lika med 108 genom pi. För att bli av med upphöjt till 2 så tar jag roten ur till båda led. Så har vi r är lika med 108 genom pi. Roten ur av det. Naturligtvis det är ju centimeter. Men basen är samma sak som diameter av den här halvcirkeln. Så om jag skulle d är lika med 2 radien. Då har vi 2 stycken roten ur av 108 genom pi centimeter. Nu har jag bas. Men vi kan inte räkna en, därför vi måste veta arean först. Så arean av det rektangel är lika med basen gånger höjden. Och basen vet vi redan. Så har vi basen gånger höjden igen, är lika med, inte genom. Är lika med, om vi adderar båda då, då har vi 54 adderar med 18. Så basen gånger höjden är lika med 72. Det vet vi redan vad det är bas, så det vill vi inte ha den där mer. Så har vi höjden är lika med 72 genom. Basen är ju 2, roten ur 108. Genom pi. Förenklar vi lite till. Så har vi 36 där. Så har vi 36 genom 108. Genom pi. Roten där av den. Jag skriver här centimeter. Nu har vi basen och höjden. Okej. Så som vi har sagt innan. Omkretsen av rektangeln. Är lika med 2 basar adderas med 2 höjder. 2 multiplicerar med basen är ju den här. Vi skriver hela den. Så är det 2. Roten ur 108 genom pi. Adderar med 2 multiplicerar med 36 genom 108 genom pi. Okej? Okay. Och hela den här är centimeter. Så om vi multiplicerar 2 med 36, det blir 72. Men jag skriver här nu då.
För att sätta isär dem så skriver jag i parentes, så har vi 4 multiplicera med shift, roten ut, 108 dividera med pi. Då är det shift x där, xp. Där. Då har jag gjort det. Jag måste bara stänga den. Så plus 72 har jag sagt innan. 72 dividera med så. Shift p igen då. 108. Oops. 108 dividera med t. Shift x. Som ni märkte kanske, jag har inte räknat någonting och gjorde att jag måste avrunda. Det bästa med den här är att jag avrundar i slutet. Vi får se om vi får. Så får vi 35,7. Så cirka 35,7 centimeter, 73 om vi vill ha. Så jag skulle skriva svar här nu, cirka 36 centimeter.